och välkomna till Minecraft! Oj! Vad roligt det såg ut när du kom upp där. Oj, jag bäver! Hur får du den att ändå så vita? Jag knaprar stimorol. Ja, hashtag inte sponsrat faktiskt. Det var en tandkrämsreklam som gick så. Hallå, jag bäver! Hur får du den att ändå så vita? Och så var det typ så här, jag använder Colgate Total! Ja, okej. Okay. Fast det hade varit roligt att se en bäver tugga tuggummi, tror jag. Ja, det har varit jättestort tuggummi. Ja. Vi ska bygga en tunnel här idag. En liten undervattens underjordisk tunnel. Ja, så slipper vi bygga en bro. Vi bygger någonting under vatten istället. Det är väl mycket smidigare. Ja, det blir mycket, mycket smidigare. Precis. Men det ska ju vara lite coolt också. Det är precis. Vi har ju massa coola grejer här, så vi måste bara utveckla dem. Ja, precis. Men då ska vi gräva rakt in här då, eller? Sen ska du upp. Här, eller ska det liksom vara en trappa upp? Ja, precis. En trappa upp där, ja, någonstans. Okej, ska vi mäta här? Då gör vi, gör vi hålet. En, två. Här blir bra med hålet. Ja. Jag tror vi får byta ut sanden som är här till jord, för annars kommer den att ramla ner. Ja. Ja. Skulle jag tro. Hur fixar vi? Gör vi det här nu då? Ja, det är jättesvårt. Ja. Jag tror jag... Men oj! Nu ringer, nu ska vi spela in. Ja, tydligen. Så ska vi bara upp och... Vi tar ut det här mot jord. Jag tror det kan bli lite fint här faktiskt. Och sen blir det lite jack-o'-lantern. Som belysning. Ja. Precis. Och att vi använder löv här, det är ju för att vi bara kan bränna upp det sen. Ja, och det jag tänkte säga spränga, men det ska vi nog kanske inte göra. Det är hälsosamt, tror du skulle säga. Va, nej, det är det. Med löv. De är hälsosamt. Det. Jag har fixat en ny spade förresten, så nu är jag safe touch. Jaha, då kan du ju ta glaset. Ja, det kan jag göra. Eller vad man nu vill ta för någonting. Vi ska fram... Vi kan flytta en, gräs två, om vi behöver. Ska se vilken våning det här är på dag. Vi ska 1, 2, 3 ner. 58. 1, 2, 3 här någonstans. 48. 48, 240. Där är jag precis. Har jag jord? Nej, det har jag inte. Har du jord? Jag har 19 jordare. Men då kanske vi kanske kan ha sand här uppe på ändå. Ja, det är det jag tänker. När vi är klara med det så bara täcker jag med sand. Ja. Det ser inte så jävla illa ut. Exakt. Ja, nej, för det är inte så snyggt med jord under vattnet så där på botten. Präxus. Fast vilken... Är du, nej, du är inte på rätt våning nu, va? Jag ska ner... Här ska jag ner den till. Vad bra, då... Gör vi så här. Det kan vi göra. Så det. Så vart det sand på det. Äpple bra, nu kan man gräva oss. Nice it, Robert. Ja, yes, nice it. Och sen är det glas i böten. Ja, här kan vi ju ha något annat. Här inne. Typ om vi har, jag vet inte, vad ska vi ha för material i trappan, så kan vi köra samma i golvet där sen. Så jaha, men vi har väl sten smält smooth. Smoothstone har vi där. Hade vi det? Sen vi har en diorite också. Den är ju snygg, smooth diorite. Ja. Eller polished, andesite menar jag. Jag sa helt fel. Det är andesite, ja. Okej, okay, då tar vi den. Men den kan man inte göra trappor av, eller? Eller kan man den nu för tiden? Jag kommer aldrig ihåg. Jo, det kan man. Polished andesite stairs. De var jättesnygga faktiskt. Så där då. Så då blir det så här blir det då. Ja, och sen får vi nog fjutta den där. För den såg lite ut som concrete nästan. Ja, den är lite betongig. Ja, så jag heter det. Jag kan... Ja, ett verb. Ja, det är ett ord i alla fall. Ja, den lite betongig. Ja, lite så betongig. Då tar jag och börjar här på andra sidan då. Se om jag... Nu kommer jag också få massa såna här grejer i huvudet. Fast här var det gravel istället. Så kan vi ju ta här inne liksom. Vi kan ju göra en vad heter den? Ja, andesite. Ja. Kan vi göra på väggar och sånt här också egentligen. Så jag kan göra jättesnyggt. Ja, absolut. Här. Undrar om det passar ihop med
Vad heter den? De här Stonebrick, Chiseled Stonebrick. Chiseled Stonebrick, vi ska se. Om man kan då göra någonting ihop. Någonting kanske. Blanda lite som polished andesite. Det, precis. Är det... Är det så här man gör med slabb så skit, eller? Ja, jag tror det. Jag har någon... Ja, jo, visst är det det. Eller, stängde du brick, eller? Ja, precis. Stonebrick. Sen gör man... Det är en chiseled stonebrick, just det. Ja, precis. Det är slabb. Ja, men det kan fixa. För det har väl stonebricks har väl färdiga? Ja. Jag har 6 stycken här. Tänkte du... Vi kan se om jag kan passa in någonstans här. Har jag grävt för långt? Nej, det beror på hur man ser det. Det ska ju bli ett golv där nere sen. Hur gör vi det här nu då? Jag måste nästan ha det. Om vi har så... Jag försöker att snajsa till det här. Men fast i taket, då måste vi byta ut taket igen. Kommer Sandra att vara ner igen. Då väntar jag lite med taket på andra sidan. Ja, men precis. Vi sköter det här först. Så vi sätter ut glas överallt här. Där det ska vara glas. Ja. Vi tar bort hela, så här, hela sketen här. Så täpper vi igen det sen. Ja, exakt. Jag gör likadant här borta. Då kan jag lägga in glas här. Kör jag andesite innertak här då. Ja. Så ska vi se hur det ser ut. Jo, men det kan nog bli bra. Det tror jag. Det är så jobbigt egentligen med sand just att man inte har kontroll över. Alltså den ramlar bara ner. Den måste gräva. Ja. Mer. Jag drar. Jag fejkar lite här. Du drar? Ja, nu drar. Jag drar! Jag ska fejka marken lite här. Ja. Och så sätter jag jord där istället. Så du får växa gräs på det och så får det se ut som att marken bara går ut lite längre. Så här någonting. Då går röret in där. Det här blir jättebra egentligen. Får Titta. Du tet? Jag tror det. Jag ska bara ut med trappan en bit till. Har jag kommit någonstans? Ja. Ja. Både ja och nej. Ja, mest nej. Då ska vi se. Och så tar vi polish där, you're right. Nu behöver vi få gräva det. Bra. Det här var mer avancerat än vad jag hade förväntat mig. Blir det när det är sand involverat? Ja, jo, det är klart. Det är den som förstör. Ja. Och det där blir bra. Fudgar upp det. Ja, fudgar gör det. Mm. Ja. Har du... Oh, fish sticks. Du har inte trappor i taket, va? Jag kan sätta ut det, för det skulle vara jättesnyggt, tror jag. Jag är på rätt nu. Nu är jag på där rätt. Ja, men jag ska behöva ha trappor här. Du ska behöva ha det. Ja, där. Så där kan vi göra. Sen satte du... nu ska vi se hur du har gjort. Ja, kom och titta på min lilla nedgång här. Kom och titta! Så. Sen vet jag inte hur vi ska göra just på väggen här. Om vi ska sätta andesite eller om vi ska ha glas. Ja, men här kan vi nog ha andesite, va? Där är... Ja, precis. Oj. Men... Jäkla dryga! Nu ska vi se. Du gjorde 1, 2, 3, 4. Okej. Cake. 1, 2, 3, 4. Den där. Den blir där alltså. Så. All right. Så. Ja, jo, men det här funkar nog. Jag tror det ska funka. Drog ett steg med sten bakom första trappsteget också. Ska vi se här, sten bakom. Eller första stenen är det trappan. Satsen. Ja, precis. Första steget är trappan, ja. Okej. Okay. Eller alltså första stenen. Ja, jag ska gå och titta hur du har det. Det var ljusare bort hos mig.
Ja, det solen gick precis ner här. Jag jobbar hela dygnet. Så här har jag med, och sen kör jag så. Aha, okej. Ja, det var nog så jag hade det. Ja, jag tror fast... Har du mycket... jag hade sagt på dig. Jag har... mina. Nej! Det har du inte. Det vi hade... Men jag har 25 ja, trappor och ja. Vi hade faktiskt... ska vi gå och sova? Ja, det gör vi i våra små sängar. Ja, jag sov faktiskt där förut. Ja, det gjorde jag. Jaha, du tog bron där. Du tog den riktiga vägen. Ja, jag har ju inte Depthrider. Nej, just det. Ska vi sova här i mitten så det blir extra stort. Man behövde ju inte ens klättra upp. Behöver man inte klättra... Nej, man kan klicka den ner ifrån. När jag sov på den här sängen, då vaknade jag på stegen. Och bara gled ner. Nice. Det var rätt smidigt. Ja. Depthrider! Jag vill ju se hur det ser ut sen när det blir mörkt och vi har fått i lys i den här. Mm. Det skulle faktiskt vara trappa. Jag ska fixa trappa hos dig också där jag har den nu. Jag tror vi har på samma. Där framme. Har vi trappa där? Den första här. Här ja. Jag tänkte ha den här. Men sen såg jag att du inte hade det så då. Ja precis, jag tror vi kan ta det. Det blir bra. Oj. Här kom det gravel. Ja, okej. Okay. Ja, jag kan hugga gravel här uppe så. Här var den trappa. Oh! Ja, du hade gjort en liten... Okej, okay, jag förstår. Jag har gömt det lite här. Ja, precis. Mm? Ja, just det. Då så det inte ska synas. Det är därför jag gjorde så här långt ut. För vattnet var en bra bit in. Jag tror vi har dragit hela röret nu. Om vi tittar... Här, jäklar. Så sätter vi lite sand här igen. Hade du sönder något? Ja, spaden var lite snabbare än vad jag trodde. Aha. Du vet det gamla ilandsproblemet. Ja, alldeles för snabb spade. Ja, ja. Jag hade ett annat riktigt sånt ilandsproblem förut. Jag satt och körde Skyrim och jag hinner inte läsa de här tipsen som är i loading-skärmarna. Nej, för det går så snabbt. Ja. Jaha, vad står det här? Nej. Töntigt. Jag vet inte hur så dumt har de i loading-skärmen. Ja. Du fick slåss med sand och jag fick slåss med gravel. Men jag tror min sida är klar i alla fall nu. Jag har dragit sån där överallt. Jag skulle kunna börja... Jag köttar med shears. Ja. Hej! Nej, det är här med. Ska vi se då. Ska vi ha det så här? Va? Jag tänker byta ut allt på sidorna till andesite. Allt som är liksom mark. Okej. Okay. Nej, nu tog de slut igen. Jag hopp. Ja, jag har 20 på mig. Vi kan dela på dem. Jag behöver 5. Ja, precis. Det där tänker du. Du behöver inte så många. Om du trycker dit de här. De där. Oh, ja, där också. Så. Slime it! Ska sätta belysningen i botten kanske? Utanför eller? Det kan vi göra. Ja, precis under där. Ja. Det kanske kan vara något. Simma med mig. Så. Simma med mig. Snyggt. Oj. Ah. Du kör ju gammal pumpare. Jag tänkte man kan väl ha något. Jag vet inte om vi har det. Fast pumpa är coolt faktiskt. Ja, det ändå är läskiga tider. Ja, det är också. Jag tycker det är snyggt då när det pumpar i samband med vatten. Ja visst. Det tycker jag är fint. Det blir ett spooky spärre spärre ton. Spä. Jag har ingen andesite kvar nu. Har du? Nej, du hade ingen. Alltså, jag kan sätta trappor upp och ner. Men jag tror det finns mer i lådan faktiskt. Det gör det. Finns en hel stack till. Ja men det är bra. Jag kommer. Ja. Där ja. Ja. Nu skulle jag nog... Ser det säkert inte likadant ut för dig. Jag har ju connected textures på den här. Aha, då har du inte randen emellan med andra ord. Nej, precis. Då vart det verkligen slätt då. Ja, det är jätteslätt här. Ja. Ser du... Nej, det var ingenting. Det ser ju inte likadant ut, kom på. Nej, det ser ju likadant ut. Det ser ju faktiskt inte likadant ut. Det går ju faktiskt inte. Pre-
precis där. Har vi nå Oakloda? Det var Oakleaveloda. Du kan nog kasta dem. Nej, jag lägger där in kärnskild och så tar vi skit och smuts, tar vi sånt, ja. Det blir bra. Då lägger jag in andra löv också där då. Mm. Fell on the block. And then big black. Big black. Now we have some big black and then coal. And then I have to smelt some stuff. And then we are done. Ja, jag har en liten järn här som skulle vilja bli smält. Ja, det finns. Där såg jag att det låg nedergrejer i Sven Ingots. Åh nej då! Är det i nederingot eller? Ja. Ja, det kan vara därför. Vart lade du järn på smältning? Eller du kanske i du den trodde. Vänstra! Ja, de ser ju inte att den är på för spaken eller? Sätter den på sidan. Ja, just det. Ja, den... Så. Ja, just det. Den täckte precis där som man inte såg. Mm, den kan den vinka också. Det kan den göra. Den ser vad heter det där? Real Monsters, eller vad hette det? Han som gick med armarna rätt upp och höll i ögonen. Ja, just det. Kolla, Real Monsters. Ser inte det här ut som lite som honom? Med de där prickarna i hörnen. Som ögon. Ja, nu förstår jag vad du menar. Ja, kanske. Lite i alla fall. Just det, vi ska se ifall den här syns på kartan. Det borde den göra. Ja, jag gör den inte. Typ. Men det beror på hur man ser det. Det beror på hur man ser det. Om du kommer att titta på kartan så ser man att det är någonting där. Eller rättare sagt, det är inte någonting där. Precis, det är inte någonting där. Jag ser det faktiskt. Ja, så att det vart ju en förändring, men... Det vart inget tillagt, det vart någonting borttaget istället. Man märker det inte, men det är om man skulle liksom ha en adventure map här så kan man gå och så bara, en ledtråd. Och det är någonting under där, du får jag gå. Leta på kartan efter någonstans där det inte är någonting. Ja, så kan man gå här, det funkar skitbra där. Och så kan man till och med, just det, man kan ju bara springhoppa där nere. Ja, exakt. Det går extra fort. Får vi se vad vi ska göra på andra sidan. Kanske kan jag göra tunnel genom berg här om inte det är gigantiskt förstås. Ja, vi kan göra något helt annat här också. Det kan man också göra. Typ, vi kan göra en vulkan. Vi kan börja med en stor by kanske. Till våra villagers. Ja, just men det. Men då är ganska nära. Vi skulle kunna göra en finare by som inte är på vatten. Vi har två byar. Ja, det där är så här, det är där vi tradar. Och sen den andra byn kan vara för att den är fin. Ja, det skulle vi absolut kunna ha på den här sidan. Mm. Men, det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras imorgon! Hej då!